Karlsson, vad gör du? Kan du bita mig i fötterna? Ja. Men Berit då? Kom Berit! Berit! Hej Berit, kom nu! Kommer de, kammargässen? Det kan bli cirkus med Karlsson här nu, men det får vi. Det var lite fräckt. Det var inte fräckt. Ja, det kan vara bra så här. Ja, väldigt fina. Kanske väldigt fina foton så vart. Ja. Alltså kom.